Kom igen, please. Vart är du någonstans? Det har gått timmar. Alltså hon undrar ifall att han sa liksom vart han skulle till sina kollegor eller ifall att han liksom bara stack dit för att hämta Leif. Nej, alltså det här går inte. Jag måste springa till polisen och säga åt dem att det har gått timmar liksom och han saknas. Ja, det måste göras. Det finns inget annat alternativ. Det här är det enda. Vakt. Ja, herrn. Ni ropade på mig. Är våra missiler färdiga att använda och är det bränsle i helikoptern och fungerar vapnen på taket? Ting fungerar, chefen. Allt är redo att användas. Bra. Hämta hit kameran. Jag har ett meddelande till polisen. Och det är därför jag är just väldigt orolig. Det här är jätteallvarligt. Jag fruktar verkligen det värsta. Jag tänker att jag tar och samlar ihop poliser och så ska vi ta och infiltrera deras bas. Så gör det nu. Jag ska bara se så att alla är färdiga att åka. Ja, men precis. Det ser ut som det. Perfekt. Är du också redo att åka, Jimmy? Absolut, jag är jätteredo. Men då går jag och hämtar mitt vapen så åker vi då. Hanna, det är ett samtal inkommande. Det är konstigt, det är på min också. Vänta, det är på alla skärmar. Det är ju en på tvn där borta också. God morgon, Bro Kim, och god morgon, polisen. Jag misstänker att ni vet att jag har en av era män. Jag har en polis och en annan person fångad här. Och om någon av er försöker ta sig in, eller om ni försöker infiltrera, eller någonting, så kommer det bli konsekvenser. Då kommer jag skjuta iväg missiler mot Bro Kim. Och nu, det vill jag ha. Jag vill ha 50 miljoner Robux. Annars så får ni aldrig tillbaka dem. Och så tar jag och bombar hela Bro Kim. Ni har 24 timmar på er. Nej, men vad, de tänker bomba hela Brooklyn med sina missiler ifall att vi åker dit. Ja, oh, och de har Steve och Leif. Men alltså, det måste finnas någonting vi kan göra. Det kanske finns en sak som vi kan göra. Okej, så hör på här. Okej, så grundbossen sa att de skulle skicka iväg missiler ifall att vi tog och infiltrerade deras bas för att rädda Steve och Leif. Men varför gör vi inte som Steve gjorde? Vi går in en person och stänger av missilerna, för de är extremt farliga. De måste stängas av. Vet du, jag går gärna in dit och försöker liksom stänga av och sånt ifall att jag får då förstås. Jag menar, jag är ju ingen polis, det vet ju jag, men ja. Och jag känner mig väldigt medskyldig till allt där. Varken Steve eller Leif hade varit det ifall att det inte hade varit för mig. Ja, men de är beväpnade så du behöver vapen. Jag ska gå och hämta åt det här då. Den tar vi. Det där blir jättebra. Okej, då ska vi se. Här har du en pistol. Avtrycken är här. Du vet väl antagligen hur en pistol fungerar. Och säkringen är där. Då ska vi se. Här, varsågod. Det är ett samtal till. Och jo, just det. För att liksom säkerställa så att ni inte tror att det här är tomma hot bara, så tänker vi demonstrera. Okej, då ska se, vakten, är du beredd att skjuta? Ja, men absolut, chefen, jag är redo. Okej, 1, 2, 3, skjut! Oh my god, what? Okej, han är seriös, alltså. Han menar inget skoj, alltså. Åh, men herregud. Okej, men stick iväg nu och ta och disabla missilerna, så tar vi sen och infiltrerar. Okej, I'm sorry liksom, men jag måste låna skateboarden här. Jag är så ledsen nu liksom. Vilket unge som helst som äger den, alltså, men jag måste låna den. Jag kan inte liksom ta mig dit med bil, då kommer de höra. Jag ska se, går det? Åh, det är så brant, alltså. Vi måste ta den här. Nej, vänta nu. Oh my god. Okej, så vi måste åka den här vägen. Okej, det går inte med skateboard längre. Det är för brant. Och vi har drönare också. Men vänta, vart är det? Oh my god, nu. Okej, här vill man inte ramla ner, alltså. Men det är världens största basen. Och det är vapen också, klart. Och missilerna körs ju någonstans härifrån också. Vänta. Det finns en ingång där på taket. Om vi hoppar ner, liksom, då blir vi såklart ofadda. Visst, men vad händer liksom? Alltså, vi kan väl bara ta en sån här drönare till liksom och åka ner där. Men, och nu kanske, okej, yes. Oj, så där, let's go. Okej, jag vet ifall att den här är liksom automatisk eller inte. Är det säkert? Vänta, någon kommer. Oh no. Okej, yes, det är det bästa stället. Vad i hela friden var det där för ljud? Jag svär på att det var någon helikopter eller någonting som åkte ner. Hallå, tusan, är det inte någon här? Oh my god, let's go. Nu har vi chansen att putta ner honom. Oh, hej, boom. Vad i? Let's go, smaka på den, hörde du, den är en skurk. Okej, men nu måste vi ta oss ner här snabbt liksom. Ska vi se vart vi har missilen någonstans. Det är ingen här i alla fall.
Vilka söta valpar liksom. Jag älskar valpar verkligen. De är så fina och söta. Inte ett enda ord. Vi måste gå sakta, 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 sakta. Och sen, oh, hej. Och så där. Oh. Leif och Steve, hej. Hej, Lius. Hej, jag är så glad att se er liksom. Jag är så glad. Men vänta, hur gick det med blommorna förresten? Visst vattnade du dem? Absolut vattnade jag dem. Jag vattnade varenda en av dem. Fast sen så kom du en råne liksom. Och så råkade tyvärr säga att du var på sjukhuset. Och jag är så ledsen, Leif. Nej, men det gör då det ingenting, Linus. Jag är bara glad att du är här liksom och sånt. Och det var ju inte meningen. Okej, supernice att höra. Men du vet det, Steve. Du må väl också... Jag måste gå och disabla missilerna. Och sen vet du, ringa polisen så att de kan infiltrera. Det är bara bra med mig. Gå nu. Yes, absolut. Det här ser ut som en värmare bara. Vart är missilen? Oh, en vent. Okej, vapen. Okej. Vänta här. Oh, missil redo. Oh my god, det är helt redo. Och här har vi missilen också. Och de är siktade rakt upp mot himlen. Men gud, men hur ska jag stoppa det här? Vänta, vi har en dator här. Jag ska se här. Då ska vi se. Okej, the windows. Nice. Jag ska se vart har vi den någonstans. Shopping. Jag är lite fel liksom sidor här. Vi ser. Då gör vi sådär. Oh my god. Alltså, det här är jag inte bra på det alls. Jag förstår liksom inte vad jag klickar på. Men vi provar det där. Det ser ganska bra ut. Ja! Okej, så en missil försvann nu. Nice. Verkar göra någonting rätt. Vi provar ju samma sak fast på andra sidan då. Då ska vi se. Yes! Nu är den också borta. Let's go. Nu har vi ingen mer missil här. Okej. Hennes nummer så. Ring. Hej Linus, är du färdig nu? Absolut, jag är färdig. Det är bara att komma hit med varenda polis som jag ser hela Brookhaven och infiltrera. Alla här också. Ja, men perfekt, då kommer vi. Nej, men vad i hela du? Stopp där. Och nej, jag så glömde min pistol också. Vad tusan. Aha, upp med händerna allt. Men gud, nej, men vad har han gjort? Han har deaktiverat missilerna. Nej. Gå och varna chefen nu, polisen kan komma när som helst. Yes, absolut. Okej, då ska vi se här. Vi tar upp ett vapen sådär. Oj, vet du chefen det? Vänta, va? Han är inte här. Men vad tusan, han är nere säkert. Och så ska vi se. Ja, hej Peter chefen. Vet du, polisen kan komma när som helst. En pojke som har deaktiverat missilerna. Men vad i hela friden? Okej, ta och förbered helikoptern nu. Gå sen och sätt dig i turten som är på taket. Och den andra vakten får ta och gå ut på framsidan och försvara där ute. Yes, absolut, absolut. Okej, då ska vi se här. Förbereda. Så. Ingen kommer förbi här. Varför måste jag gå på framsidan för just? Ja, men vad tusan, jag ställer mig mer och i trädet här då. Nej, vänta, vi har en person bak i trädet. Hej, boom. Säg hej då, polis. Riktigt bra drönare det där. Låder upp med händerna. Nej, tusan också. Yes, okej, han är arresterad uppe på taket nu. Han låder upp med händerna. Åh nej, dumma vapen som behöver ladda om. Tusan också. Okej, måste se ifall att jag kan hämta nycklarna. Ja, men hej, vet du, mina kollegor åt hand om brottslingarna som arresterat. Men här har du nycklarna som jag hittade från en av brottslingarna. Mwahaha, vi ses senare. Jag måste hitta några nya skurkar nu och se. Yes, det är så trevligt med ett hål i berget så att man kan åka ut när som helst. Okej, det får nog bli att åka till min gamla skurkbas. De har varit inlåsta nog länge, så de måste bli fria nu. Hej, vet du, jag har nycklarna här nu. Jag ska se så. Ja, äntligen, yes, skurkarna är besegrade. Ja, jippie, yes, frihet. Så där, Leif, då är vi hemma vid ditt hus då. Ja, så var på, äntligen. Vad skönt. Ja, men tack så mycket för skjutsen då, polisen. Jag tänker att jag också hoppar av här med Leif, så får jag prata lite grann med han och sånt. Jag bor ändå liksom längre ner här på kvarteret. Ja, Leif, så där då är du hemma. Hur känns det? Men det känns jätteskönt. Men jag hade ju inte liksom varit här nu ifall att det inte hade varit för dig. Då hade jag fortfarande varit kvar i fängelsehålan där hos gröna bossen. Och tack så jättemycket även för att du vattnade mina blommor och sånt. Ja, men inget problem, Leif. Jag gillar verkligen att hjälpa till och jag är bara liksom glad att se dig liksom oskadd och hemma igen. Men jag tänker väl liksom, jag ska dra hem till mig nu så du får det så bra, Leif. Så hörs vi. Och då var Leif äntligen hemma igen i sitt fina, vackra hem.